Man ska få hämta den här ballongen. Först hade jag tänkt att du ska blåsa upp den, men dina lungor kanske inte fixar det idag. Så jag lägger ballongen här borta så får han gå och hämta den och ge den till dig. Okej. Okay. Mm. Då har vi alltså blåst upp en ballong här som inte lägger här borta. Hoppas... Och så ska Lasse gå och hämta den. Jag hoppas att du inte blir rädd om den smäller, för de kan ju bli sönder ibland ballongerna. Det är ingen fara. Nu springer Lasse här och hämtar den här bollen. Eller bollen, det är en ballong. Och nu ger han den till mig. Åh, tack! Eller så lämnar han den här. Så, och sen så kan du gärna, du kan, om du kastar upp den i luften så kan han putta tillbaka den till dig. Du kastar upp den. Oj! Nu hoppar han här och puttar tillbaka den till mig här, den här ballongen. Ska du kasta den? Jag kastar den en gång till. Gör det. På, och så, oj! Nej, nu fångar han den med fattarna istället. Jag kanske kastar den lite för kort. Jag kastar den hänger upp i luften. Jag har ju mikrofonen här i ena handen. Men jag kastar upp den här nu. Så. Putta, putta. Ja, tack. Men vad roligt. Men så den här övningen då, och putta en ballong och kasta ballongen mellan, vad är det bra för? Det är ju först och främst så om du har lite dåliga lungor till exempel, så måste du bara ta upp ballongen först för att träna på att blåsa. Du tränar fingerfärdigheten med att knyta ihop ballongen. Sen är det minnesträning. Jag ber dig göra olika saker som du ska komma ihåg. Och sen får du träna koordination, du tränar med andra, använda armarna, kasta ballongen och ta emot den och fånga den. Du tränar hela överkroppen egentligen. Vad kan det mer vara för olika övningar som ni gör med de äldre? Ja, vi har ju till exempel om man ska träna finmotorik så har vi hundgodis. Man får klippa en lång hundgodisbit i små bitar, lägga dem i en skål, sen fånga upp dem med en sked och ge dem till Frasse så att han äter dem. Men det här med att ha en hund på ett äldreboende då, vad finns det för risker? Jag tänker just med allergier, att personer är allergiska, det är några problem med det här också. Ja, så det kan ju vara så att folk kan vara både rädda och allergiska. Och det får man ju utreda noga innan man börjar jobba på ett boende. Och är det så att det är allergi inblandat så får man försöka inrätta ett speciellt hundrum. Något vara ett speciellt rum bara så att inte de allergiska behöver utsättas för dem. Och är man hundrädd så får man försöka prata med dem innan. Hur ska komma överens, var vi ska vara och så att de vet när vi är där. Så att de inte behöver känna sig osäkra. Mm. Ja, nu har Frasse lagt sig här. Jag ska ta och klappa honom lite grann. Så, ja, det var väl det från vårdhundsteamet i Örnsköldsvik.